Jag undrar bara, hur kommer det sig att du tryckte på i det här fallet Kent Ekeroth för att han skulle åtalas för misshandel istället för ringa misshandel? Jag har inte tryckt på. Jag har ställt en fråga. Hur så? Jo, men du tycker ju det då att han ska åtalas för misshandel och inte ringa misshandel. Och så har du kontaktat åklagarkammaren om detta. Så jag undrar bara varför, Det var en fråga. hur du kom till den slutsatsen, undrar jag bara. Ja, det var faktiskt efter ett påstående från en person som jag i och för sig litade på, som menade att det hade skett någonting annat än vad som sedan visade sig ha varit fallet. Men detta var ju i februari, då hade du ju sett videon redan. Nej, jag har faktiskt inte sett videon. Utan det här var vid en diskussion med en kollega som påstod att det hade skett någonting annat. Jag har inte sett videon, nej. Men Av vilken anledning undrar du det då? så att, nej, jag undrar bara varför trycker du på en åklagare om att åtala för misshandel istället för ringa misshandel när för att någon annan har sagt det, Men det var... och så har du inte ens sett filmen själv. Nej, nej, nej. Det var nog redan väckt åtal där, tror jag, i och för sig, när jag ställde den där frågan. Men varför gjorde du det Jag då? tror det. Varför gjorde du det Fast då? det ska jag inte... Men varför tittar du inte på videon innan då? Jag är inte så vansinnigt intresserad av vad Kent Ekeroth tittar på för tokigheter. Han har ju varit ute i blåsväder, som du känner till, ett antal gånger tidigare, och nu kanske det äntligen är över. Så Det ser ju illa ut för en företrädare för ett politiskt parti att hamna i såna här situationer titt som tätt. Så jag hoppas att SD verkligen tar tag i det här och ser till att rensa ut lite grann.